De har ni fantastiskt lurviga, mjuka, rosa plantor. Yeah! There's one, there's one. Och en, nu kommer våra ettor, ni kommer ihåg dem, tillbaka för sitt tredje och sista nummer för kvällen. Så ni vet vad ni behöver göra. Ge dem extra mycket kärlek så de får ett fantastiskt minne av sin nästa grupp. Tittar på.